Vi kommer se en ganska, jag skulle säga en revolution kring hur vi transporterar oss. Begränsningen för elflyg är ju hur långt man kan åka. För korta distanser så har man löst det här delvis, men på långa distanser så kommer det förmodligen dröja lång tid innan man klarar av att ta sig långt med batterikapaciteten. Men det handlar ju också om försörjningen, om man ska kunna ladda de här, så att man behöver ju också en infrastruktur runt omkring för att kunna få den kapacitet av el som behövs. På lång tid så kommer vi ju ha massa nya tekniker för att använda sol. Och jag vet ju själv att jag har kollegor som forskar långsiktigt på att integrera sol i material, i kompositmaterial. Men det här ligger långt fram i tiden. Men från vetenskapssidan så är det naturligtvis mycket, mycket spännande att utforska hur vi kan göra det. Men absolut, jag tror på det på lång sikt. Det tror jag absolut. För det handlar ju om att flytta sig från en punkt till en annan. Och då handlar det ju om dels att kunna göra det på en tid som är jämförbar och sen även vad som händer runt omkring. För att om ni ser på ett elflygplan till exempel, då handlar det mycket om vad händer bredvid här. Kan vi ha även en fossilfri flotta kring flygplanet? Och det är även den utvecklingen som sker väldigt starkt nu, att man elektrifierar alla transporter, allting som rör omkring flyget. Om man färdas från en punkt till en annan så är ju flygvägen oftast den absolut kortaste vägen. Så att i vissa typer av sträckor där man kanske inte har välutbyggd infrastruktur till exempel, så kommer ju flyget vara en otroligt stark ny ersättning av transporter. Det mest spännande tycker jag, det är ju just att vi kommer se en ganska, jag skulle säga en revolution kring hur vi transporterar oss. För på korta distanser så ser vi redan idag att det finns teknik att kunna göra det här. Då handlar nästa skede om hur ska vi bygga de här sakerna? Hur får vi upp volymen och hur får vi regelverket? För vi måste ju också ha allting runt omkring, infrastrukturen att kunna landa plan och så vidare. Men just de här korta distanserna, och där ser vi redan nu att det finns diskussioner till exempel på OS i Paris nästa år. Att man just är korta distanser, att man kan mycket effektivt flytta människor de distanserna. Så det kommer väldigt snabbt och väldigt spännande tycker jag.